Jag ska här visa hur jag med hjälp av min Casio-räknare, en FX CG50, kan lösa ekvationssystem utan att behöva rita upp dem. Och Då har jag mitt ekvationssystem skrivet så här. och Det jag gör då är att jag trycker på meny. och så Sedan väljer jag alternativ A här för Equation, alltså ekvationslösning. Och Sedan så väljer jag här simultaneous. Så det här valet F1 betyder att jag ska lösa ekvationssystem. Så jag trycker F1 här. Och Då kan jag välja hur många okända har jag har. jag två, tre, fyra, fem eller sex stycken okända? Och Här nu har jag två okända. Så då trycker jag på F1. Sådär. Och Då får jag upp en tabell som ser ut så här. Där A1 här då står för eh, koefficienten för den första okända och där B här står för koefficienten för den andra okända och C står för en konstant. Då. Så är det X och Y så är det enkelt. Då är det bara att skriva in här. Här är koefficienten 1. Sådär och så går jag vidare till nästa. Där är koefficienten minus 2. Skriver jag in det. Och här är koefficienten 1. Så och så kommer jag till nästa. Då skriver jag fyra där. Och så skriver jag minus 3 där. Och så skriver jag 6. Sådär. Och skulle det nu vara några andra bokstäver då får jag ju bestämma att den här första bokstäven är till exempel ett A. Och den här andra bokstaven är till exempel ett R. Så det är ju egentligen inte något problem. Det enda man måste tänka på här då att här står det alltid X och Y. Men det är inte säkert att det står så i uppgiften. Då får man Tänka att det där är xet och det där är yet. Men nu har vi inte det problemet. Så nu är jag klar. Så det jag behöver göra nu är att trycka på F1. Då kommer mina två svar fram här. Så X är lika med 1,8 och Y är lika med 0,4. Och Som ni ser så var det, det samma svar som jag fick när jag ritade upp de här. Men ibland så kan det här bli eh, mycket snabbare sätt att lösa det här ekvationssystemet på.